När du såg och hörde hans uttalanden, Pers uttalanden, vad tänkte du? Vad reagerade du? Jag var rätt förvånad. Jag tycker vi har jobbat så länge ihop, så jag tycker att man borde ha klarat av de där missförstånden och uppfattningarna. Så att, jag tror verkligen inte att det här är symptomatiskt för vare sig vad vi menar och säger eller vad polisen gör. Så att jag har varit väldigt förvånad, ärligt talat. Det mest drastiska som kommer ut från Per är väl ändå att han tycker att man nog borde dra ner publikkapaciteten, alltså släppa in färre åskådare på matcherna, om man inte kan åtgärda problemen som finns kring fotbollen. Vad tänker du om den lösningen? Jo, men alltså ibland säger man så här, om man är en hammare ser hela världen ut som en spik, brukar jag säga. Och det är klart att i värsta fall, om ingenting annat fungerar, så är det naturligtvis att dra ner på publiken ifall man inte får någon som helst ordning och så vidare. Det är klart att det är en tänkbar åtgärd. Det som vi vänder oss mot är att säga att vårt huvudsyfte med verksamheten, det är att våra fantastiska supporter ska få plats på arenan, så många som möjligt. Och sen finns det en gräns där, när det inte riktigt fungerar längre, och det är klart, då får man stoppa där. Om det ändå inte fungerar, ja, då kanske man får titta på att dra ner. Men det är ju ett misslyckande. Det är ju inte en metod som är bra, utan det är ju ett tecken på att vi inte har lyckats med andra åtgärder ifall man behöver dra ner på publiken. Så är vår uppfattning. För oss vill vi ha fulla läktare och hög stämning på läktarna. Men vad tänker du ligger bakom att han kommer med ett sånt här uttalande, en sån här drastisk åtgärd? Ja, jag tror det är bättre att prata med Per än med mig, ärligt talat. För att det är klart vi har haft lite olika åsikter om metoderna. Problemen är vi ofta överens om. Och framförallt, vi är otroligt överens om att vi har haft en otroligt bra säsong 2015. Ibland blir det ju så otroligt problemorienterat runt fotboll. Men vi hade 480 matcher, 2,8 miljoner besökare som kom på våra matcher. Vi hade allt väsentligt störningsfria arrangemang. Och så är det några få matcher som det blir stökigt kring. Då ska vi hantera det separat. Och de individer som stökar separat. Vi ska absolut inte dra alla supportrar över en kam. Och ska vi dra med en kam, då ska vi dra det positivt. Alltså Sverige är ju Europaklass idag i supporterskapet. Han menar också att dialogen med SEF inte har fungerat kring just de här problemen med fotbollen. Hur tycker du att dialogen med polisen fungerar? Det är allt väsentligt väldigt bra. Det är möjligt att Per inte tycker att han har fått gehör för just sina idéer då, möjligen. Men alltså, vi har ju en omfattande dialog på mängder av olika polisdelar i landet mellan våra föreningar och annat. Och det har fungerat alldeles utmärkt. Det har till och med gjorts väldigt starka framsteg, törs jag påstå. Så att det får nog även det stå för just Pers uppfattning. Jag har inte den bilden. Nej. Hans konklusion någonstans är att fotbollen liksom inte riktigt vill ta i problemen och inte vill lösa problemen, säger han. Känner du igen dig någonstans i det här? Jag tycker det faller ju på sin egen orimlighet. Varför skulle man inte vilja lösa problemen? Det är en sån där missuppfattning som kommer ibland. Det är klart vi vill bli av med problem. Det finns väl ingen som tror att det gynnar oss om det blir problem med vissa matcher. Speciellt eftersom det gärna blir just vid de så kallade högriskmatcherna. Stora lag, stora derbyn. Det blir väldigt publikt. Och det är klart att det hjälper ju inte fotbollen. Så det är klart att vi vill bli av med dem. Sen handlar det om hur man blir av med problemen. Och det handlar ibland också om vilken förmåga man har att kunna komma till rätta med problemen. Det är inte alltid så lätt. Men att påstå att vi inte vill, det tycker jag är faktiskt inte okej. Okay. Men kan du känna då att viljan verkligen finns där? Att det kanske finns något fog i det här, att polisen inte känner det från er sida? Kan det finnas någonting i det? Jag tror om du går ut och pratar med alla de poliser som jobbar nära föreningarna och jobbar med arrangemangen. Per sitter ju på ett skrivbord i huvudsak. Men om du jobbar och pratar till exempel med Söderortspolisen, så kommer de att vittna om att det har gjorts enormt arbete från både polisens och från klubbarnas sida och fotbollens sida. Nej, det här är absolut en uppfattning som jag tycker är olyckligt att det förs fram som att det vore polisens. För det är det inte. Det är din uppfattning att det inte är polisen som helhet. Men nu har det ändå kommit fram de här års. Vad kan det få för konsekvenser? Eller vad betyder det för er att samarbeta med polisen till exempel? Det är klart att det blir ansträngt. Och jag hoppas att vi kan reda ut det här. Vi har ju möten regelbundet med polisen. Och det är klart att vi ibland har olika åsikter om vilken metod som är rätt. Det blir lätt att man ska säga att ja, men nu ska jag gå ut med fördömande. Men man kan inte fördöma 2,8 miljoner besökare. I allt väsentligt är våra supportrar helt fantastiska att arbeta med. Som konklusion av allt det här, de uttalanden som kommer. Vad känner du och vad tänker du efter det? Med tanke på att, som du säger, ni vill väl också kunna lösa problemen. Men vad får du för känslor och tankar liksom från polisens sida när det kommer såna här saker? Jag tror att en av de nycklarna som jag tror redan Björn Eriksson i sin utredning lyfte fram, det var att man behövde samarbeta. Och samarbeta, det är någonting vi lärde oss väldigt mycket i diskussioner faktiskt med våra supportrar, som har fungerat i många avseenden betydligt lättare. Det är att förstå motpartsperspektivet.
Det låter ju märkligt med en motpart, men om man inte är exakt på samma sida så måste man förstå hur de ser från andra sidan. Och jag tror att ett av våra viktigaste syften med att lösa problemen, det är att man ska kunna få både klubbarna, fotbollen, supportrarna och polisen, samhället i övrigt, att funka ihop. Därför vi löser inte problemen ensamma. Vi måste lösa det tillsammans med alla. Där har supportrarna en del i arbetet, vi har en del i arbetet och polisen har en del i arbetet. Om polisen då har en uppfattning att det där ska ni lösa själva och vi vill inte bli störda med att hjälpa er i er fotbollsverksamhet, utan har ni ställt till med det här, då får ni sköta allting själv. Redan idag har ett Stockholmsderby över 1000 personer som engageras av föreningen för att sköta arrangemanget. Det är ju inte så att vi lutar oss mot polisen. Men ute på stan, framför allt, där behöver vi polisens hjälp. För att när folk går till och från ett arrangemang, då är det ju inte vårt ansvar. Och vi kan inte gå ute på stan. Då måste vi samarbeta. Och då kan vi inte ha fel grundinställning och attityd. Vi måste säga, hur hjälps vi åt? Inte, det här är ert problem. Det låter någonstans som att du tycker att det är Per Engström säger det här, att det är rena galenskapen på något vis. Jag förstår det inte och jag tycker inte det är en bra grund att diskutera utifrån. Och jag känner sen inte igen faktiskt polisen i övrigt. Jag måste säga att vi har haft väldigt bra erfarenheter av att jobba med polisen och det har hänt mycket positivt. Så att återigen, det är nog bättre att fråga Per varför han säger så här. För jag känner inte igen det.